Varför spelar ingen TP längre? Hjärnornas kamp, där lager kvist på en O3. Jag hade 5-0 i nian och 5-0 på NA. Satt längst fram i klassen, då hade med mig penna. Jag kan varenda land, kring i ben i varje hand. Och så spelar ingen TP längre. Hur fan ska jag hävda mig nu? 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 Hallå och välkomna till TP-podden avsnitt 124. Det är nästan overkligt varenda gång man säger vilket avsnitt man är på, för helskotta vad det har spelats TP i den här podden. Och det är grymt att ni hänger med fortfarande. Idag så är det ett par spelare som är med för första gången och en gammal räv som även han hänger med. Och kommer väl göra så i framtiden. Det känns svårt att fan man någonsin blir av med det. Åbäket. Men i mitt lag idag så spelar en man som gör mig väldigt trygg, för att det känns som hemma. Också precis som jag, uppvuxen i Dalby. Men debutant här, Fredrik Önnevall. Välkommen hit. Tusen tack. Hur känns det för dig? Nervöst. Jag har ju slutat spela TP när det försvann i och för sig. Men jag saknade inte det. Okej. Okay. Så som jag minns det, det var ju stort på 90-talet tyckte jag i våra kretsar. Ja. Och så hade man en schysst middag och så var det någon som kläckte idén, ska vi inte plocka fram TP? Och så bara dog stämningen. Det tog aldrig slut och det blev dålig stämning. Och, ja. Och detta väljer du att göra på dem. När du spelar TP, ja. Vad var liksom din bästa kategori? Ja, minst sämsta som jag minns det. För det är de sex klassiska. Vad är det nu för kategorier? Det är underhållning, du har natur och vetenskap, du har sport och fritid. Du har historia, geografi och sen är det den här konst och kultur, eller konst och litteratur, vad man nu vill. Ja, det får ju vara natur då. Natur? Ja. Det är så alltså? Minst sämst. Ja, men det är bra. Då kan du komplettera mig där. Ja, men alltså om man säger här, geografi, nej. Historia, nej. Nej. Sport och fritid, absolut inte. Inte? Nej. Nej. Ingen sportkille? Nej. Okej. Okay. Nej. Inte du heller då? Jo, absolut. Sport är nog min grej. Ja, vad bra. Inte natur däremot. Den värsta för min del är ju absolut konst och kultur. Ja. Jag tycker den är tuff. Riktigt tuff. Vi löser detta. Ja, gud ja. Och de två herrarna som vi ställs emot är då rutinerad räv i sammanhanget, Cornelius Lövmark. Ja, tack så mycket. Också, nu får du prata. Jag har suttit och till och med lagt ner micken två gånger, ja. Men jag kan inte hålla mig när jag ser en lucka. Ny mick har jag också dagen till ära. Jag tycker det är viktigt att vi poängterar det. Spännande att höra om lyssnarna har skillnad på att det är bättre ljud här på din mick. Det är väldigt begåvat att lyssna. Detta är en tjurig KSM-åt där jag sitter med idag, silverfärgad. Du är den första som har tagit med sig egen mikrofon. Ja, och det är väldigt in character för dig att göra tackar, det. Tackar. Var det för vinstpengarna då? Det är ju det. Det är ju det. Jag har redan tagit ut det gaget i förskott och gått och köpt den micken. Ja, det är grant. Du ska inte spela själv idag. Du har även du i ditt lag en TP-podd-debutant. Nämligen Kristoffer Krisse Jonsson. Bra där, tack så mycket. Tack så mycket. Välkommen hit. Tack så mycket. Så ska alla presentera mig. Ja. Både korrekt namn och mitt smeknamn Krisse. Så han Kristoffer Krister där. Ja, håll käften nu. Det var helt perfekt Cornelius, så att du behöver inte nej, det behöver inte lägga dig i det. Björn får säga bra. Väldigt kul att du är här. Ja, tack så mycket. Jag har tänkt på dig länge. Mm. Och nu är du här. Ja. Det är nervöst för mig också kan jag säga. Jag förstår dig Fredrik. Jag känner mig också lite nervös här. Speciellt när jag fick höra att jag skulle möta dig. För du ger intryck av en kille som kan allt. Ja, jag har mycket att leva upp till. Du har den auran. Jag vet inte. Och jag tror inte på det. Jag tror du bara är liksom... Jag tror du sitter och ljuger när du säger att du inte kan något om konst och kultur. Det är sådana du intervjuar hela tiden. Ju. Mm. Men det ska festa också. Såna. Men det är ofta det som problem. Sånt minne. Man kunde komma, man pluggade, man kom ihåg det när man skrev provet och sen var det borta. Mm. Men Kristoffer Krisse, hur är din relation till spelet TP? Jag gillar det. Absolut. Jag håller med dig, det tar lång tid ofta, minns jag det som. Men det kan vara för att jag spelar med
dåliga spelare. Obegåvade människor. Så att det kanske jag kanske får något ny upplevelse av det idag med sådana här begåvade människor. Ja, vad tror du är din, vad tror du kommer vara din styrka? Alltså på jag tror att min styrka är sport, fritid och nöje. Som jag inte finns nöje, eller det är liksom konst. Det är där av underhållning kallas det, exakt. Jag tror det är de två. Och jag är lite rädd att jag och gamla räven Cornelius har lite samma. Vi är ju inte glada i natur. Nej, natur är vi inte glada i. Vi tror ju inte på det. Nej. Så. Vi är ju starka motståndare. Det är lite mer alternativ. Ni har inte mer konspirationsteorikort. Då är det med, vi med. Då jävlar. Nej. Skämt, nej. Det jag kommer Peter Wahlbeck direkt och ställer upp i den här TP-podden. Har han varit med, Peter Wahlbeck? Nej. Men det har smidits planer. Ja. Men det är... Jag tror inte att han är den topp 10 lättaste. Nej. Att liksom, han känns inte kompatibel riktigt med TP. Nej, men jag tror att det hade varit jätteroligt och jag tror att det kommer att bli av. Men det finns nog andra som är liksom lättare att få det gjort. Han var ju med i På spåret, vet jag, på hans, något år, någon säsong. Hans problem är lite att han inte... Nu snackar jag, han kanske lyssnar här, men då säger jag det till honom att ditt problem, Peter, är att det är svårt att lyssna. Hörde du det, Peter? Ja, jag har hört det. Nej, men för det var lite så där på spåret, han var liksom inte med. Nej. Han lyssnade. Men du har ju haft en jäkla massa gäster. Är det svårt att övertala folk? Generellt sett nej. Alltså det behövs oftast inte så mycket övertalning. Ja, men det är också ett bra gage ju. Det är det som... man behöver inte jobba med den veckan. Precis. Nej, men jag tror på riktigt, om man ska tuta sitt eget horn som så fint heter. Nej, men jag tror på riktigt att folk tycker att konceptet är roligt. Och att det är liksom att när man får förfrågan så tänker man så, fan det låter kul. Ja. Det vill jag göra. Det har känts så i alla fall. Mm. Sen så är det klart att jag inte får med alla som jag liksom... hör av mig till. Men jag skulle säga att absoluta majoriteten. Mm. Kan man inte få något exempel på någon som har haft någon sån riktig som du, eller kanske du inte vill outa, det vet jag inte. Någon som inte vill vara med, som du verkligen vill ha med. Carl Bildt? Ja, men det kan jag väl alltså det finns ju folk som till exempel lite roligt sätt att tacka när jag var ju, för att det är många som säger så här: jag hatar TP, men absolut. Mm. Kul grej. Och så är man med ändå. Men Jesper Röndahls fru, som jag tycker är fruktansvärt rolig, alltså Marie Agerhäll, hon var ju verkligen så, nej, alltså jag hatar TP. Jag hatar att spela TP. Mm. Jag gör inte det. Det kommer inte bli kul för någon. Mm. Och jag kan ändå respektera det, att man liksom bara så här, alltså hon är sån alltså. Mm. Alltså hon inte gillar TP. Ja, men är det Jesper som tjatat Jesper, då? Ja, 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 ja. Alltså, ja, men tänk dig, hon har suttit och spelat med Jesper Röndahl alltid också. Ja. Alltså, det måste jag också, då hade jag också hatat det. Ja, alltså, ja, men i alla fall om man var mot honom. Blir trött liksom. Ja. Nej, men annars är det inte så många som varit sådana blankt nej, dra åt helvete, hör aldrig av dig igen. Nej. Men vad fan, börjar det bli dags? Jag tror det. Man är sugen nu faktiskt. Jag tänker att vi kan slå om vem som ska börja. Ja. Jag får kolla du slår, Chris. Jag börjar för sig och du. Ja, okay. Ja, fem. Ja, det är bra. Erik vill ha äran. Fem fick vi. Dra igång det här. Svårslaget, bara det. Ja. Ja, men då, yes. Det blir en lätt match. Då gör vi så. Ni kör den rosa tårtan, vi kör den blåa. Ja. Dalby GIF-färgerna. Och sen så vandrar vi runt brädet, så spelar vi TP. Det är min taktik. Nu slår vi då en femma igen. För sen får en tvåa in på tårtan. Jag fattar det, men det är, ja, den är självklart. Mm. Den det är taktiken. Ganska bra den. Då åker vi. Självklart. Ja. Fyra. Mm. Vad är det absolut sämsta du kunde säga? Vilket håll bör vi gå? Ska vi damma av den gröna direkt? Vi pratar lite. Ska vi göra det? Att det var då får vi en gul först. Ja, men det har inga problem med. Det kan vi. Ja, då tar vi. Ja, det älskar du. Ja, jag älskar det. Och här då är det en gul fyra då. En gul fyra då. Ja. Och så ska man se upp med kryssen då. Ja. Så är de redan tagna. Vem kallades i januari 2006 världens mest beundrade centralbankschef? Alan Greenspan, Greenspan tänkte jag också på det. Ska vi snacka eller ska vi bara köra på 2006 här, Alan Greenspan? Alan Greenspan, ja, för han var, måste ha varit då. Det är inget snack. Han var väldigt omtyckt. Ja. Det är Alan Greenspan. Ja. Oh. Det var skönt. Man vill inte det så också. Ja. Man vill inte att det ska bli rulle direkt. Alltså man hade gärna velat ha ett litet så. Ja, men det hade varit en perfekt tårtbit, känner jag. Det är liksom en lagom nivå för tårt. Vi tar den på nästa. Nu står du en trea här. Aj, ja, men då kan vi 1, 2, 3, 4, 5. Så kan du slå in en tvåa? Ja, jag fischar tvåan här.
femman igen. Ja, men det är tårta där. Fem. Har vi tårtchans på lila? Fem. Då är det lila med brun, ja. Ja, okej. Okej. Fem också. Oh, den här frågan har du skulle haft. Vad kallar vi vanligen det som kineserna kallar för Jingju? Ska vi kanske be Underbar det här istället? Jag känner, hur var mitt uttal på Jingju? På femman där. Då ska du femman. Jingju. Ja, Jingju. Jingju. Vad betyder vad kallar Jingju? Vi det? Det är som de vanligen kallar för Jingju. Jingju. Någon typ av, alltså detta är ju konst och kultur. Kan Jingju. Det vara Jingju? Men det måste ju vara med något med kultur så att säga, Jingju. Eller konst. Eller konst. Eller men just att kineserna skulle kalla något om Jingju är det ju. Jingju. Ja, det förändrar inte resonemanget direkt här, tycker jag. Du var inne på Jingju. Ja, ja, men du, alltså någon, det kan ju inte bara vara teater, för det är för brett. Nej, om det är det vi, men vad heter säga, deras? De har ju sina stora massnummer med drakar. Ja, drakar och sånt. Men vad heter det då? Det här dansnumret med drakarna tror jag inte är den korrekta svaret. Nej, dans, inte heller med drakar och mög, som du sa. Drakar och mög, ja. Nej. Bara för en fråga. Kände du till det här? Ja. Eller rättare sagt, det borde jag gjort. Ja, ja. Diplomatiskt svar. Jingju. Vad är det? Vad pratar? Kan man få höra frågan? Sån här, absolut. Ja. Festival, karneval, vad heter det? Sån? Drakbåtar. Vad kallar vi det som kineserna kallar Jingju? Ska det vara kinesiska nyåret då? Kan det heta Jingju? Det är ju ändå liksom man kan... Ji är lite ny. Ja, precis. Ja. Jingju är ny. Jingju. Ska vi säga det då? Det kinesiska nyåret. Ska vi säga, vad vi kallar vi det nyår eller vadå? Är det som är frågan då? Ja, okay. Det vi kallar kinesiska nyår. Ja, okay. Då säger vi det då. Ja. Är ni nöjda med ert svar? Alltså det är... Ja, men ni har svarat i alla fall. Ja, har svarat. Sen kan jag bli nöjd och svaret är rätt. Jag är oerhört nöjd. Annars är jag besviken. Pekingopera. Ja, men det har man också för kinesiska nyår. Vad är det som med drakar och liksom... Ja, det är ju... Det kan man. Alltså, det är ju, har du sett det är ju nästan till... mer olidligt än 3 timmar TP. Det är ju hög... Ja, det har jag gjort många gånger. Men det är svårt att gå över den. Ta in den. Alltså. Och det är ju... Oerhört pitchade röster. Ni har sagt och så jävligt mycket folk. Det är jättelångt. Eller? Håller du på jättelänge? Sådär, ni förstår. Ja. Så, och så 30. Man blir sugen. Ja, man blir lite sugen. Ja, det var syn och det var plump. Det var och jag tyckte vi ändå var nosa på det. Vi kommer igen. Nu släpps vi in i matchen här. Ja. Nu jäklar. En etta. Ja, men det är bra. En stark etta. Vi kör en etta. Det är en lätt fråga. Så vidare. Det här det börjar säga. Ja. Yes. Vem har varit med i flest filmer? Är det Stellan Skarsgård, Hans Alfredsson eller Rene Brynolfsson? Det här är ju liksom... Varit med i flest filmer. Mm. Rene eller Stellan. Ja. Det måste ju vara Stellan. Jag tänkte det direkt. Att det måste han. Vara. Men vem var den mittenalternativet? Mittenalternativet Hans Alfredsson. Ja, nej, du kanske inte känner till vem det var. Han är inte flest filmer. Tagets kompis. Ska vi säga Stellan? Ja, det gör vi. Stellan är rätt svar. Gött. Gött det är det. Och Reine har väl egentligen bara varit med i Mimmi och Fjällen. Ja, det är bara det. Ja, just det. Kolla nu. Etta tillbaka. Pluppchans på etta. Äckligt. Riktigt vitligt. Pluppchans på etta. Nu ska jag försöka läsa. Nu kan vi sätta. Ja, ja. Fast vi har inte svarat än. Nej, men nu. Ska vi se blicken. Ja. Vilken stad kallas ibland Mälardrottningen? Detta kan jag säga direkt. Att jag vet inte detta. Nej. Men är det inte så enkelt som Stockholm då? Är det det? Mälardrottningen. I och för sig, det är en etta. De kan inte begära att man eller ska är det någon sån där Eskilstuna eller något sånt där? Västerås eller något längre in där i Mälaren. Vi har ju, vilka har vi nu där? Men, nej, det måste jag. Mälardrottningen. På en etta. Säger Stockholm. Ja, vi kör det. Stockholm. Fan också.
Ja, det är Birka har rätt svar. Åh, oh, vad skönt. Ja, det är rätt. Ja, den är... Ja. Frågan, det är äckligt. Fråga nummer två var lite riktad till dig, Fredrik, där. Vilken är den största världsdelen? Ja, Asien där. Du vågar inte säga det här nu. Ja, ja, men det är bra. Vidare. Nu har vi svarar på... Oh. Nej, jag ska svara. Mm. Det är helt rätt. Ska... Du svarar inte annat. Nej. På. Det kan bli ledtrådar av det. Det är det som är det värsta. Jag skulle kunna allt om Kina då. Mm. Det går ju sådär än så länge. Men bara det att vi har fått en... Men jag hade blivit irriterad om de hade fått en. Så det är ju ändå just det, det är sant. Ska vi ha konst och kultur eller ska vi ha sport? Fan. Jag röstar ju på sport. Ja, men då kör vi sport. Ska vi ha det? Absolut. Okej, vi kör en sport på en fyra. Sport på fyra? Ja. Vad kallas också... En brassespark i fotboll. Bicyklet. Ja, eller är det att det står cykelspark? Ja, just det. Alltså, är du dryg eller är du snäll, Cornelius? Det är tidigt i matchen. Ja, alltså just nu känner jag mig... Alltså, även jag har märkt att när jag tärningar med jag har flytt med korten och allting. Men jag är ändå... Jag kommer vara fin. Det betyder ju samma sak, eller hur? Du kan italienska också, eller? Ja. Så att du är med på det. Mm. Ska vi säga bicicletta? Du menar om vi svarar det så säger han att det står cykelspark. Exakt. Men ni får rätt för båda två. Tack. Varsågod. Ja, men då säger vi bicykletan. Ja, det gör vi. Och det sjuka var att det stod för en gångs skull båda två också. Gjorde du det? Ja. Annars hade han inte gett oss rätt. Nej. Men är du så hård annars? Nej, alltså just här hade ni fått rätt för båda. Det är inget snack om saken. Du var jo. Ja, han är fruktansvärt hård. Ja. Nu är det pluppchans. När de ligger under med pluppar. Ja, gud ja. Oh! Nu är det pluppchans, Cornelius. Ja. En trea på brun där. Det här har ju börjat riktigt uruset, kan jag säga. Vi har pluppchans igen. Oj, jag har varit iväg och... Det var redan använt. Den var för lätt. Den var för lätt. Ja. Jag bytade den direkt. Trea på brun. Och vad är det för kategori? Pluppchans. Konst och kultur. Vem debuterade med Kärdalen 1953? Jag står lite mer om ni vill. En roman som utspelas i norrländsk glesbygd. 1953? Exakt det. Norrländsk glesbygd. Är det Torgny Lindgren? Åh, fan vad lätt. Men jag har lärt svaret, det var riktigt lätt. Är det han som gjort den här Humle eller vad heter det? Ja, Hummelhån och ja. Dem, ja. Men var det så tidigt? Vad sa du? 53? Jag vet inte riktigt när han befinner sig i tid. Eller så är det Sara Lidman eller något sådär. Alltså, jag hör direkt att du har bättre koll på detta än vad jag har. Jag bara räknar upp dem jag kan där. Liksom norrländska, lite men ska vi... välkända författare. Det kan inte vara vem som helst. Nej. Sara Lidman eller... Torgny Lindgren. Men om Torgny var magkänslan direkt, kanske det är... Vad hette den? Kärdalen. Kärdalen. Känns igen det alltså. Nej, fast han debuterade väl med det här. Vad heter den? Ormens väg på Helleberget. Ja, men kör Lidman. Kärdalen. Låter det som Lidman? Ja, alltså, jag vet inte. Jag kan inte detta. Det här är min sämsta kategori. Vi tar alltså, Sara Lidman då. Okej. Okay. Ett svar? Ja. Sara Lidman? Ja. Otroligt! Är det rätt? Är det rätt? Jag sa ju att han mörkade innan när han sa att han var dålig. Det är riktigt snyggt. Ja, det är plupp jättebra. På den också? Ja. Plupp direkt. Men den är värd en plupp så det är, alltså, den kan jag faktiskt ge. Fortsätter du så här så kommer det vara slut om 30 minuter. Hold my beer. Slå. Nej, det är din. Det är de igen. Ja, vi får röra oss mot nästa tårtbit ju. Och slå igen. Kan vi slå in en tvåa där så har vi en bra chans på naturpluppen också. Nej. Nu då. Femma. Slå igen. Ni har lagt upp arbetet snyggt där. Du säger vad Önnevall ska göra. Ja. Du får nog slå också. Ja, men nej, vi får gå ditåt ju. Vi har ju redan på detta hållet. Ja. Vi går till sport där. Man slår inte igen på sexa, det är inget sånt. Nej, det är inte fem knuff. Tror du att vi är på fritids? Det är inte fem knuff vi spelar. Jag har faktiskt startat fem knuff-podden. Det är inte alls lika kul. Okej, vad har vi här nu? Men det finns ju... Det, var, vi det går snabbare, ja. Vi skämtar ju... Man hör ljud. Ingen säger något. Fem knuffpodden, har vi något. Sexan är det, denna ska ni inte kunna ta. Vi skämtade i början om att man skulle starta Jatsi-podden. Ettan, ettan men det finns eller, det. Eller sexa, va? Sexan slog de ju. Vill du göra det lätt för dem?
Precis. Den var den, är här, den är också använd. Den där. Mm, det här kan bli så. Det också, kan vilken sport spelade svensken Gillis? Fan, jag börjar bli gammal. För det jag sa att det var lite dåligt ljus här. Vilken sport spelade svensken Gillis Grefström? Står det? Du som är yngre, ett år yngre än mig. Läs du istället. Vilken sport spelade svensken Gillis Grafström framgångsrikt med? Vilken sport sysslade, står det? Ja, okej. Okay. Mm, jag blir riktigt gammal. Gillis. Ja. Grafström. Så att det är något lite obskyrt. Bandyspelaren Gillis. Ja, varför inte? Det är liksom ingen, det ringer ingen klocka. Och det är något som är lite obskyrt, tänker jag. Ja. Bandy är bra. Bandy eller speedway eller sådana. Det låter, Gillis. Det låter för gammal. Jag vet inte, ja. Gillis låter så himla... Bandy tror jag fan är bra. Gillis och Snodas. Ja, det är mycket säkert på Snodas. Exakt. Det är mer den... vi säger bandy. Ja, vi säger bandy. Vilken form av bandy? På is då alltså. Isbandy. Ja, det är konståkning så det var inte långt ifrån. Nej, det var inte långt ifrån där. Mm. Men man märker ju definitivt att ni har en svag punkt med sport. Ja, det känner man. Så lätta frågor att man inte tar det. Gillis Grafström, hallå. Ska du, kanske du, inget man kan i Dalby, men... Nej. Jag vet inte. Mamma kort. Konståkningen är stort. Isen var, nej, precis. Då slår vi ens. Det är ju inte bra i en men var isen frusen fortfarande på din tid? På spolar de isen. Det här är inte så svårt, så ska vi hålla oss där. Det var ingen spolar is. Alltså på vanliga fotbollsplaner. En sexa på sport och fritid. Okay. Kan ni bruka allvar? Ja. Istället för att prata gamla Dalby-minnen så spelar vi TP faktiskt. Här vi. Vad är den sexa på sport? Ja, det är sexa på sport fritid. Ska du få pass på, här kommer. Vilken alpin skidåkare sa: ibland känner jag lite yrsel i magen. Okej. Okay. det kan ju vara att det är så tråkigt som att det är Ingmar Stenmark. Ja, det hade du sagt, det är bara åk. Ja, och han, men han, jag tänker att han var lite puckad så. Men det. Precis, men det... Men jag det första jag tänkte på var Alberto Tomba. Men, tror du, det, hade ju, alltså, det är ju min favorit för det. Och han har också konsekvent vägrat åka hjälm, älskar honom italienare. Men jag tror nu det är en svensk ändå. Okej, okay. Då ska vi ha en utför Stigstrand kanske. Alltså, då vi har ju, men det kan också vara att det är så pass nu att det är Jens Byggmark eller något av dem hållet. Men det var så för 2006 kom detta. 2006, nej då tror jag det är inte, det är inte Byggmark naturligtvis. Då. Kan det vara så hemskt att det är Thomas Fugde? Alltså, så att han, oh ja. Nej, har man med det då i det här spelet? Ja, men när smällde han? Ja. Alltså det är långt tidigare än detta. Mm, ja. Men jag menar, nej, men vi går på någon av ju, Strand. Han fick ju värre åkommor sen än lite yrsel. Ja, precis. Så det, men kanske... efter det han sa att det kändes. Men ska vi ta Stigstrand? Efter det är en sexa ändå. Om vi resonerar. Ja, det ska vara lite svårt. Ja. Ja, så resonerar vi utifrån spelet. Tänkte vi säger Stigstrand. Det gör vi. Anja Persson. Ja. Vi tänkte inte på kvinnor. Åker de skidor också kvinnor? Ja, det blev smärtsamt uppenbart hur ni liksom... Ja, det var faktiskt dåligt. ...flög in i... Jag ber om ursäkt. Ja, vi kan ta en tårtrans där borta. Fast det blir svårt, men det är ju bara att köra. En sexa. Ja, en underhållningstårtrans. Nej, det får inte hända. Det får inte hända med en tårta till här. De här sexorna är väldigt populära. Så. Underhållning brukar vara poppis alltså. Men de är bara lästa. Det är inte så att de har satt alla de med kryssen. Nej, nu kommer det här. De med. I hur många dagar var Drew Barrymore gift med Jeremy Thomas? Oj. Ja. Det är ju mest roligt om det är typ under en vecka. Ja. Och också roligt om det är en dag. Att de har bara vaknat och blivit nyktra. Men någonting säger mig att det är... Vad fick upp huvudet 6 dagar? Jag vet inte varför. Nej, okej. Jag litar helt på ditt huvud där. Jag baserade otroligt lite på någon empiri överhuvudtaget. Men det är ju som du säger. Det är ju inte kul om det är liksom... Ja, men 32. Nej, det är också omöjligt att gissa. Mm. Alltså det måste vara något så här... Vi kör på 6 dagar. 6 dagar. Alltså jag kan bli riktigt arg på spelet nu. För det är ändå på en sexa. 30 dagar, det var ändå tur. Okej, det är nog man skulle kunna gissa det liksom. Men vem fan sitter inne på den jävla kunskapen, Norman? Den som skrev TP. Mm.
Författaren till TP. Vem är författaren till TP? Det står ingen författare. Det är en, precis. Det är bara en, ja, det är en författare. De vågar inte gå ut med det. Nej. De har fått mycket hatmejl. Fel också ibland, vilket är helt sjukt när man har rätt. Nu är vi med i matchen igen, Cornelius. En etta nu är ju jävligt viktigt att vi tar. Svårt. Ja, men då tar vi en sexa igen på Brun. Och Brun är alltså konst, konst och kultur. En sexa. Kort chans här, ja. Som är svåraste då. Redan, Cornelius. 25 minuter in. Han är uppe och går. Pulsen är hög. Vilken är den längsta isländska släktsagan skriven på 1200-talet? Korpen flyger. Nej, bara skojar. Det är en film. Är det något med Snorre Sturlason? Är det en Njals saga? Men den kan väl inte så jävla lång. Vad ska gamla Eddan? Båda, ja, du har redan sagt två stycken, jag kan inte säga en enda, så jag lämnar över. Vad finns det med den gamla? Det finns den nya Eddan, är den längre än den gamla? Då? Den första du sa? Njals saga, ja, men jag tror inte den är, det är liksom inget epos på det sättet. Så gamla Eddan vill jag väl nog ändå välja. Då kör vi på det då. Ska vi göra det? Eddan. Gamla Eddan. Gamla Eddan. Svaret är Njalsaga. Nej! All right. Jävla Njal alltså. Njalsaga var det. Att ni inte ens var inne och nosade på den. Det var. Ja, det är bra, det är bra, det är bra. Åh, alltså, men glöm inte när det vände, när jag var med i Kryddan, då hade vi en liknande sån här, när Kryddan ledde mig in på något annat spår. Gjorde jag det nu? Nej, du ledde mig in, men jag gick ju emot nu, för du sa Njalsaga, jag tänkte, nej, jag går på den andra. Men känns inte Eddan spontant som någonting som är längre än en saga? Spontant. Nej, det, jag skulle då går vi vidare. Då skiter vi där och spelar det här jävla mögspelet nu. Oh. Jo, det var jättebra. Det var, alltså, ni var sjukt nära. Ja. Alltså, det jag har inte verkligen slängt upp Njalsaga. Nej, det var väldigt bra gjort. Jag är impad av dig, Cornelius. Jag visste. Jag, fem. Ja, vi hoppar hit här då. Jag kände ett tag, men jag visste inte de här sidorna. Två då, va? Ja, det blev bra. Nej. Eller femma, fem. Lika bra det. Då går vi tillbaka till Tårtchans där. Ja, Tårtchans på femma på... Nu jävlar. På fortfarande underhållning. Ja. Vilken artist fick en hit med Bebop Alula 1956 och dog av blödande magsår 71? Kan det vara Sara Lidman också? Svarar jag på direkt. Bebop Alula. Torgny Lindgren kan det vara. Ja. Och vem fan gjorde Bebop Alula då? She's my baby. Ja, men det hjälper inte. Nej, de bad dig rätt att sjunga. Men vi har pinpointat låten. Kan man inte annat. Ja. Vi har pinpointat den. Och den, vem vet, som gjorde den? Vet du det förresten? Mm. Kan inte vara den Bebop. Nej, det kanske är en annan Bebop på Lula. Men jag tror att vi är på rätt spår. Men ja, fan, kan det vara då? Vad har vi för några där då? Från vilken tid var det? Det var ju samma som med Sara Lidman, men du är mer inne på liksom poeter uppe från Norrland, den amerikanska rocksångaren. Jag kommer få äta upp Sara Lidman där. Det är 1905. Njal kommer att bita där också. Precis, och du kommer få för det här nu, vet jag svar fel. Bebop Alula 56, sen dog vederbörande då i blödande magsår 71. Bebop. Nej, men som sagt, det behöver inte sjunga den med. Ja, men, ska jag hämta gitarren och kompa? Tänker vi vit eller svart? Vi pratar väl inte så i den här podden. Är det så ni kategoriserar människor? Fan. Och sen så, men det var ju ganska snäll låt. Det är liksom inte Chuck Berry-drag. Nej. Det här, det är så länge sedan. Jag vet inte... Jerry Lee Lewis. Du var bara du var Cliff Rich. Du kan bara varit något, du kan bara varit några år gammal. Han dog inte. När dog han? 71. Nej, det gjorde han väl inte, va. Vem pratar du om? Cliff Richard. Var det som jag nämnde förbi farten. Det var inte så där med det ansiktsuttrycket. Kan vara Cliff. Ska vi säga det då? Jag vet inte. Nej, jag kan inte. Ja, vi säger det. Rätt svar är Gene Vincent. Ja, men det var ju så nära. Ja, den hade man ju inte verkat. Ja, det var nära. Ska de inte få en tårta då? Gene, det var ju jättenära. Det var ju nära. Det var ju supernära. Jag mår lite dåligt psykiskt just nu. Så kom igen nu. Tre, två,
tre eller 1, 2, 3. Rosa vi, eller. Men det alltså, vi får ta ett beslut. Ska vi stå här mellan? Ska vi ger oss inte? Nej, men, vi ger oss inte. Ska vi, eller ska vi? Ta där. Det blir bra. Vi står ju kvar mellan brunt och grönt. Vi ger oss inte där. Exakt. Sen kan de gå och söka. Ja. Vilken trio kallade sin debutsingel för Salt Lick innan de gav Lanier Grieg sparken och ersatte honom med Bill Etheridge? Det är inte trio med Bumba. Nej, det är men inte. Men kan det vara Salt and Pepper? Det kan det mycket väl vara. Vad hette debutsingeln, sa du? Salt Lick. Ja. Innan de gav... Vänta, fast vad sa du? Nej, det är bara för att vi hörde Salt nu. Nej, vänta här nu. Innan de gav vem sparken och ersatte med vem? Lanier Grieg blev ersatt av Bill Etheridge. Bill? Det finns ju ingen Bill i Salt and Pepper. Varför inte det? Nu är det du som är trångsynt. Varför skulle det inte finnas det? En som heter Bill. Det var väl det var tjejer. Är det bara kvinnor i Salt and Pepper? Är det inte en gubbe nej, med också? Nej, jag tror inte det är en gubbe med. Nej, det tror jag faktiskt inte. Det var, nej. Bara liksom tjejer? Mm. Mm-hmm. Jag vet att det är svårt att föreställa sig, men en grupp med bara tjejer. Ja. Cornelius har sett hans uttryck, va? nej, okej, okay, men Salt Lick och Salt Bill. Jag känner inte igen något. Jag vill säga så här, hur många trios kan du förutom med Bumba? Ja, men det här är ju inte, det låter ju amerikanskt. Ja. Så är det Destiny Child också var en trio, men det är också, de har inte med någon Bill, va? Nej. Jag tycker det är svårt för att vara på 3. Nej, 5 var det va? Eller vad var det? Skitsamma. 3, ja. 3, ja men absolut. Ja. Men ska vi inte köra bara Salt and Pepper? Jo, vi kör det då. Jag tror det är en kille med. Mm. Rätt svar är CC Top. CC Top! Hade det inte bara kunnat vara att det var han som hette Beard som var den som... Precis, han, den enda som inte har skägg som bara har mustasch, trummisen som heter Beard i efternamn. Ja. Det är världens bästa. Ja. Det hoppas jag på den frågan fortfarande. Okej, okay. Det är du som slår. Ja, kör du. En etta. Ja, men det är, välj håll. Ett. Vi kör vilket som. Ska jag välja håll? Flytta oss. Ja. Ja, tar vi en etta på geografi då. Har lyssnarna fattat det att ni får de lätta frågorna? Alltså, det är väldigt bra att du berättade för dem. Ja, och jag ställer mig upp så jag kan se här i ljuset. Efter vilken upptäcksresande har Cooköarna fått sitt namn? Kan det vara Cook? Kan vara James Cook. Ja, kan det vara. Ja, som sagt, ett. Men det är bra. Mm. Det är rätt. Ni får slå igen. Kul med TP. Man behöver väl bara efternamnet också. En etta. Kolla nu. Etta tillbaka in på tårtchans på etta på underhållning. Etta in på tårtchans in på etta. Åh, det är perfekt. Nu ska vi se. Nu kan vi få en riktigt lätt nu. Inte en sån... I vilken film sa Alexandra Dahlström jag vill knarka? I Fucking Åmål. Ja, det är fantastiskt. Ni är duktiga. Det var starkt. Är det en plupp på detta igen? Fast jag vill inte sätta i den pluppen till. Sätter du en rosa plupp till oss? Kommer vi ändra detta, Cornelius? Ingen på den sidan bordet kommer göra det. Alltså just när det handlar om tur och tärningar och hans muster. Alltså det, det är de igen också. För de har ska vi gå mot den här gröna nu då? Ner hitåt. Vi behöver ju den också. Yeah. Sen lämnar vi den sidan brädet. Ja, vi kör. Läser du Cornelius? Jag har mina sport. Ögon sviker mig. Vad var det på 6? Ja, men det är inte orange. Det här just det, ni bara skulle. Nej, en som är färgblind och en som har som inte ser. En som har fruktansvärt dåligt humör. Hur mycket måste en kulstötningskula för damer minst väga för att vara godkänd? Alltså det kan vara mer än för herrarna för min del. Alltså jag tänker inte så. Det kan man vara som helst. Ja, men vad väger en sån där då? Alltså 7? Ja. Men 6, så är det säkert 7. Inte 7, det är 7,... Nej, det tror jag okay. inte. Okej, vi säger 7. 7 kilo är bra. Ja. 7 kilo. 7? Ja. Jag tror att killarnas väger 7. Men det är ju en riktig gissning på min sida. Men damerna däremot är 4. Oj. Mm. Jävlar vilken stor skillnad om det är... Nej, men det är lite skillnad med killar och tjejer där. Killar är nästan dubbelt så bra som tjejer. Ja. Det är lite som man kan... Du, alltså nu vänder du och nu skärper du dig. Så, yes. Ja. Där, så, brun, trea, bang. Tårtchans. Kör en, läs något riktigt svårt och jävligt. En trea, den är läst.
Den har inte läst. En trea. Något orimligt svårt som bara säger, men hur kan det vara en trea? Det är den känslan man vill ha nu. Så tyckte jag Sissi Topp var lite. Vad hette violinbyggaren Stradivari i förnamn? Jag tänker Igor är den första, eller är det Ivan? Nu blir jag så här, Igor tycker jag. Var kom Stradivari från till början? Ja, det är kanske Malta. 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 Ja, Malta. Vad heter man på Malta? Valletta. Då för tiden. Då säger vi Valletta. Nej, men Stradivari. Men vad Stradivari? Stradivarius. Alltså jag tänker att det är, jag tänker ju fast men du tänker på Stravinsky heter bra, det heter inte han Igor. Jo, det kan för det jag tänker. Du tänker ja, det är nog ja. Att du tänker Igor Stravinsky. Men du, jag tyckte du sa inte Stradivarius där, sa du Stradivari. Stradivari. Ja. Stradivari. Ja. Stradivari. Hans okände lillebror. Ja. Men det blev själv du sa Stradivari. Stradivari. Var kom Stradivari ifrån? Då låter det. Men det känns mer italiano. Ja, det gör det ju mer. Men det är, vi kan komma överens om att det är väldigt dyra fioler. Ja. Eller violiner. Vi gillar den. Fy fan. Så det är hemskt människor. Stradivari. Men ska vi säga att det ska det vara italienskt? Ska nej, vara? Nej det var bara det. Stradivari. Ja, men det var, lät ju lite så Enzo Stradivari. Enzo är så bra. Det är Ferrari, man. Ferrari, ja, man heter det, Enzo. Precis. Marco, Mario. Ja, Luigi. Luigi Stradivari. Eller Koopa. Bowser. Ja. Vet ni? Känner ni till här? Jo, vi visste det. Ja, ni visste men det. Men det är också helt ointressant och ovidkommande. Gissa. Ja, det är faktiskt så. Vi får gissa. Men det är bara att jag har faktiskt inte ens tänkt att han heter något annat än Stradivarius. Men att det är Stradivari, det gör att... Men du sa, ska vi gå på några av dem fall i fall? För du sa ju direkt Igor. Ja, fast då, det var nog att jag tänkte på Stravinsky förmodligen. Men vi kan ju köra. Men är inte det för bra att han heter Igor Stravinsky? Han heter Igor. Ja, men det kan heta Ivan. Ivan Stradivari. Tänk om det är Marco då. Ja, ja men det verkar inte fram. Nej. Eller Giuseppe. Ja, men nu, han sa innan att du var bra ja, på sånt. Då tar vi det. Jag försökte liksom greppa något här nu. Ja. Giuseppe Stradivari. Vi säger det. Giuseppe Stradivari. Antonio. Antonio! Det har jag gissat om hört! Jag vet ju om att han heter det. Åh, tårtfans igen. Det hade varit så vidrigt om det... Åh, oh, ja. Ja. Åh, en etta på tårtchans, Cornelius. Nej! Är det en etta på tårtchans? Och så är det hans favoritkategori. Har jag påstått, ja. Ni har bara fått etta på tårtchans. Då tar ni en till. Vad händer med den mat som grodan har i munnen när den blinkar? Är det verkligen frågan? Det är frågan. Det är sådana frågor ni brukar få på ettan nämligen. Så det fortsätter. Nej, men alltså, va? Vad händer? Nej, jag kan läsa den igen. Vad händer med den mat som grodan har i munnen när den blinkar? Fredrik Jönnevall litar inte på... Men ja, men den åker ner i magen. Är den svensk? Ja, precis. Den åker ner i magen. Ja. Jag har inte läst, men jag hoppas att han sträcker ut tungan. Han, grodan också. Kvinnegrodan vet jag inte vad de gör. Vad var ert svar? Att han sväljer det. Att den åker ner i magen. Ja. Ner i magen ja. Fast det är inte magen utan den trycks ju ner i svalget. Och svalget är ju inte magen, man vet hur det ligger. Men det fortsätter ju ner i magen. Alltså, vi sa den sväljs. Ni får rätt. Oh, tack. Alltså det, så bara slår man ett och kommer in på tårta. Så jag tycker bara man får en plupp där direkt. Man behöver inte svara på det. Det är liksom, då slipper jag bli förbannad. Och så just på sin favoritkategori. Det står bara... alltså 4-0. Ja. Och så netta får de här. Nu ska vi bara röra oss till där. Vi har historia och sport kvar. Historia och sport kvar. Ettan igen. Vilken svenska gifte sig med den skidåkande Bödvar? Skidåkande Bödvar? Kan det vara... Är det liksom... Det var bara vilken svenska. Ingenting om henne. Är någon, den skidåkande Bödvar? Mm.
Vem är det liksom? Ja, det låter ju som någon från den där Eddan. Nej, det är faktiskt från Jarls saga. Ja. Eller är det någon sån ungersk alpinåkare som... Men så var det en svenska. Ja. Men då måste det ju vara en jättekänd svenska. Han typ någon sån... Pernilla Wiberg. Ja, eller någon sån här prinsessa. Ja. Prinsessan den och den. Okej. Okay. Som gifte in sig. Men hur många sådana kan vi? Men vadå, detta är en etta? Eller nej, vi... Eller va? Ja, ni slår, vadå, ni har alltid ettor. Ni har inte haft detta är en etta på sport. Vem gifte sig med den... skidåkande Bödvar. Var det Bödvar? Ja, eller hur man vill uttala det. Det är Dalby-uttalet, det är Bödvar. Vi från Malmö säger Bödvar. Bödvar är det ute hos oss. Ja. Nej, men det här är nästan säg ett namn. Jag har ingen aning. Jag vet inte var man ska börja leta. Ska man liksom... vad har vi för Ulrika Elinor? Ja. Nej, hon gifte sig inte med någon. Men annars, du är rätt på det. Vad kan vi dra till med någon? Prinsessan... På ärten. Lilian. Prinsessan Elisabeth. Ja. Ibland så ska du lyssna på din partner, Fredrik Jönneval. Det kanske gäller både i ditt privatliv och här på TV. Ja, det har de ofta sagt. Du sa ju det ett tag, det är Pernilla Wiberg. Det är det. Ja. Men hade inte detta kunnat vara en tårtfans som de var nära? Ja, precis. Just det, jag ska sätta ett kryss på den då. Ja. Den är tagen, den var i sig så lätt. Men det är ju liksom... Nu måste vi först ut från gruppen och sen in igen. Sen står vi fortfarande här. Men vem är Bödvar? Han var ju i norska... Han var ju tränare för den norska landslaget. Som gick över till dem. Detta visste jag inte ens. Så tvåa eller femma nu. Vi gick över med det. Klart vi får ett. Men det tar vi. Sport och fritid. Nu åker vi. Sport och fritid 1. Ja. Ska du klara den här? Den handlar om svensk fotboll. Vad kallas den högsta serien i svensk fotboll? Mm, absolut. Och, ja, och då är denna, då är detta, ja, det är inga konstigheter. Ja, då säger vi allsvenskan. Allsvenskan, alltså, menar ni då 2006? Menar du här fotboll? Ja, bara för annars är det Opus damallsvenskan. Tack så mycket. Mm. Men det kanske inte var 2006, va? Det är rätt. Titta, vad fan är det här? Men det är ju skitbra, då kan ni få en gång. Vi kan få en plöd en sån där, va? Så, nu har vi gått långt ifrån. Titta! Nu! Pluppa chansar jävel blå 2. På en geografi, 2. Vilket land i världen har störst total area? Ja, men sluta. Det är ju Ryssland, eller så är det... Ryssland tänker jag ju direkt. Tänk nu på kartprojektionen. Det kan ju inte vara Australien, inte så stort. Australien i och för sig, de har ju en bredare diameter än vad månen är. Men samtidigt... Tänk att ju högre norrut och ju längre söderut ni kommer, så mer, desto större ser det ut på kartan. Precis, den fick vi ett jäkligt bra här. Men det är så, men det är ju i gengäld, alltså Ryssland är ju bredare än vad... Australien är. Och det är inte så att det var så när det var... Nej, alltså det är ju Ryssland. Ja, då säger vi det. Danmark. Ja! Nej, Ryssland. Ja, det är vi med i spelet. Men just det att man sitter och resonerar. Jag är så jävla nervös nu så jag kan inte tänka rationellt. Vad fan är detta för jävla spel? Så får ni plupp på sån lätt fråga. Ja, det fick ju inte vi. Nej, verkligen inte. Alltså, vi kämpar för våra pluppar. Nu kommer... Ska vi ta den lätta sidan nu? Så vi kommer i femman fråga. Kom vi kapp. Har du en två i där? Nej, jag har. Vet att det var fan med mig. Ja, men då är det i alla fall en lätt fråga ju. Ja. Konst eller natur? Det måste ju vara... natur kan vi inte ta. Vill vi inte dit ändå? Det är inte goa från etta in sen. Ah, smart där. Ja. Mm. Ja. Då är det alltså är det grön etta. Etta. Vilken fågel lägger de största äggen? Struts tänker jag också direkt. Men är struts en fågel som inte kan flyga helt enkelt bara?
Det får kallas fågel per definition från några fjädrar av vingar. Kryssa den förra. Vad tänks, finns inget annat nu som vi har missat här? Men som vi tittar, jag har tvingat honom att googla en gång när jag fick fel för kondor. Men kondorens ägg då? Nej, men det måste väl det vara struts. Det är strutsen. Ja. Etta, slå en etta, visa att du är bäst i världen. Nej. Slå igen. Vänta. Ja, du med, en, två, tre, fyra, det ska vi. Ja, okej då. Slå en femma då. Ja, så då. Femma, sport. Sport, plupplans. Kom igen nu, Christer Jonsson. Christer Jonsson. Hur många gånger passerar löparna vattengraven på 3000 meter hind? Det kan vi räkna ut. 400 meter är det. Vill du ha ett svar? Passerar de den varje gång då? Bra fråga. 400 meter och de startar ju sig inte där, men visst. De startar liksom vid målgången, va? För de startar inte sådana sprintställ. Nej, det gör de inte. De startar målgången där. Ja. Men vi kör varje gång. Okay. Bara för, då räknar vi. En gång så har vi 400 meter. Ja. Två gånger har vi 800 meter. Tre gånger har vi 1200 meter. Fyra. Har vi 1 och 6. Vad var det? 3000 meter hindre. Fem så har vi 2000. Ja. Hur ska du få ihop det till? För det är 200 meter som saknas. Ja, ja, men 6 så är det 2400. 7 så är det 2800. Ska vi säga 7 då? Att det är 7 gånger. Det är just det som men ska vi inte börja resonera hur det fattas 200 meter var de börjar då? Ja, men då är det antingen att de börjar. Ja, i och för sig de börjar. De första varvet är bara då 300. Något sånt, ja. Jag tror inte de börjar på den här målgångslinjen. Mm. Jag tror de börjar på en annan linje. Så jag tror det är 7 gånger. Det är plump också ju! 3000 meter hinder. Vi fick det till 7 nu när vi räknar. Ja. Alltså, vi säger 7. Vi säger 7. Ja. 7. Han är glad, det är som är värsta. Han är glad. Rätt svar är 7. Ja! Wow! Du satt där med det flinet och du sa att det har inte blivit handgemäng än så länge i den här podden. Men nu var det jävligt nära om du hade flinat till och sagt att det hade varit 8 eller 6. Bra jobbat. Tack så mycket. Ja, det var nu börjar bli lite bättre. Tack så mycket Fredrik Jönneväl. Då kör vi. Slå igen. Nu tar vi den lätta sidan först. Då. Nu är det 4-2. Ja. Drömmen om 6-0 har gått i kras. Ja, det har du naturligtvis. Nu har vi en... naturligtvis. 1, 2, 3, 4. Ska vi slå igen och chansa på... Nej, det går ju inte. Vi har ju dem redan. Jo, men då kan man liksom hoppas på en 4 igen och komma. Ja. Ja, eller så bara tar vi en. Ja, ta den. Men då släpper vi in dem i matchen kanske där på en 4 på brun. Ja. Vi är on the go nu. Vad är det du gjort i det läget, Björn? Där? Jag alltid slå igen. Ja, är det jag så? Vet, jag känner samma sak. Det var därför jag lärde honom att bestämma. I blodet. Nej, men det känns att ta 4 frivilligt på konst för min del är ju tungt. Den är tuff. Men, jag gillar ju 6:orna mer, men Jarl Saga till exempel. Här kommer 4:an. Vilken skådespelerska var August Strindbergs tredje hustru? Tredje. Här är jobbiga. Ja, och vi börjar namedroppa hans fruar. Precis. Mm. Ja, 0 kan jag just nu. Varför fick jag namnet Sigrid i huvudet? Ja, men jag har... Siri från Essen var han tillsammans Siri med den kärringen också. Men det var det, men det är den enda... Siri från Essen var hans tredje hustru. Nej, det var Harriet Bosse. Harriet Bosse. Mm. Bosse. Var han gift med Siri från Essen? Ja, men det var han, va? Ja. Det var för jag läste hur jag säker nu. Men tredje hustru. De slår 1 som vanligt. Nej. Ja, men då kan vi slå... vi har redan den. Vi har de flesta här. Nu ska vi röra oss. Var ska vi? Har vi samma tärn? Vi ska ha de två. Ja. Så vi får väl ta en lila där. Liksom. En konst och kultur på en 2. För 2 så högt. Notera väl den publiken här som lyssnar på det. De har aldrig fått en så fråga. Det är en 2. Vem skrev romanen Kennedys hjärna? Ja. Kennedys hjärna. Mm. Lee Harvey Oswald. Det eller Jack Ruby. Någon av dem var det. Alltså. Nej.
Det är ingen bok jag har läst, kan jag säga. Nej, men vad kan vi dra till med någon? Någon, vad heter de här stora deckar? Dra till med någon jäkel. Ja, Michael Connelly. Ja. Till exempel. Tar vi. Tar vi. Michael Connelly säger vi. Nej, det är fel. Det, ni skulle väl rört er i Sverige. Jag skulle mer rört er i mina gamla hoods från Ystad, nämligen ja. Henning Mankell. Ja. Okej. Okay. Den enda jag inte läste av honom. Och frågan är, men var inte det typ hans sista bok innan han blev där? Sluta nu, Cornelius. Nu kör vi. Nej, oklart. Nej, det kanske det var. Var är vi? Vad behöver vi? En etta. En gul etta, va? Vad är den i mig? Nej, det såg vi om. Herre, det var lite ni som inte såg, jag fångade tärningen snyggt där. Tre. Här, vi slår igen. Två. Det är du för, jag är innan börs. Två eller fem. Åh, lackarna! Vi står igen här. 2-5. Du är sämst. Jag står igen. 2-5. Jag är faktiskt sämst, håller jag med. Ja, vi tar en geografi. Ja, en geografi. Det har vi inte haft. Hitta på geografi. Jag har aldrig varit så nervös i en tape-omgång. Aldrig någonsin. För att du brukar leda. Mm. Vilken stad? Jag är nervös ändå. Vilken stad kallar finnarna för... Turku. Helsinki. Mm. Nej, det var etta, ja. Ja. Jag gissar vi att det är Helsingfors. Ska vi säga Helsingfors. Sa ni vad sa du? Helsingfors. Det är helt rätt. Ja. Precis. Fan. Egentligen ska kom igen du. Kom igen. Nej, du. Ja, men nu slår jag dåligt. Det är säkert, nu kommer jag att slå dåligt. Det är så det fungerar. Jag vill ta den. Men alltså en gul femma, är jag på bra humör så har jag den i mig. Här börjar det komma in alltså. Ja, den här kan bli svårt alltså. Hoppas micken tar in när jag står. Vad heter den amerikanska presidentens lantställe? Camp Freedom. Det är ju... Alltså du menar inte Camp David? Camp David menar jag. Camp David är. Eftersom det är amerikanska presidentens... Det är Camp David. Ja, det är det. Bra. Det är helvete också. Femma, alltså. Ja. Då fortsätter vi. Tre. Ja. Titta, de hoppar. Jag har så många pluppar så de hoppar ut ibland. Ska vi ditåt verkligen? Ja, det ska vi göra. En trea på... Okej. Vad äter helst silkeslarven? Så nu är det ju liksom fråga hur ni tolkar. Alltså, vad äter helst silkeslarven? Eller, precis, liksom. Det är en jäkla skillnad vad han helst äter, vad han vill äta. Nej, men alltså... eller vem som helst äter honom. Precis. Det är sant. Vad äter helst? Men om vi liksom får rannsaka, vad är en silkeslarv? Vilka larver är det? Är det de som blir malar sen, det vill säga kläder? Är det en silkeslarv? Fredrik Jönnevald kan säkert. Ja, det är klart. För han är ju från det silkeslandet där borta någonstans. Just han har varit där snurret. Dalby där, ja. Och stenkoll på natur. Men om vi tittar. Försök, det här är silkeslarv. Är det de larverna som man ser till exempel i äpple eller i hallon? Eller vad heter sådana jävlar? Det kanske är äpple bara. Kanske är så. Precis, det kanske är så enkelt. Att det är den larven man ser i äpplen där. Ja, ibland är det enkelt, ibland är det bara sån njalsaga. Alltså, jag har du vet att jag skulle aldrig få mig lyssna på dig. Plommon tror jag inte det. Tror jag inte spontant. Silkeslarv. Det är inte bara så att de äter silke. men det är så. Alltså, det är kläder i så fall. Men trean. Textiler alltså. Ja. Men det är ju, då hade man hört, det har man silkeslarv. Man säger ju mat i så fall. Sant, ja. Silkeslarv. Kan ni detta? Oh ja. Ja, men Fredrik Jönnevall kan ju allt. Han får bara ett hela tiden. Han kan inte det deppigt, Fredrik. Du som kan så allt lätt. Så får du bara ett hela tiden. Bara såna lätta frågor. Ja, precis. Jag kan ju så. Ska vi säga äpple då? Ja, vi säger äpple. Svårt att veta detta på en trea tycker jag, men det är mullbärsblad. Alltså jag har väldigt kraftiga invändningar. Vad heter mullbärsblad på kinesiska? Det här spelet. Vadå? Det är något av det roligaste i denna podden när folk bara, som du där, när du bara vet att
blir helt övertygad om att det inte är plommon. Alltså när man bara får en sån. Nej, det är det inte. Så blir helt så orimlig. Bara så, nej, plommon tror jag inte. Ja, men nu, helt plötsligt. Plommon verkar vara ett mycket vettigare svar än mullbär. Mullbärsblad. Mullbärsblad är en värld. Ja. Det hade varit jobbigt om jag hade svarat mullbär. Det är faktiskt det värsta hade varit om det hade varit plommon. Det hade faktiskt varit det värsta. Okej, okay, jag hade 4-3. Kom igen. Och bara kört, ah, men vad fan, vi säger mullbär. Och sen bara, nej tyvärr, nästan. Jag vill ha dem inte, de måste väl gå. Vi får gå förbi där till den blå ju. Där. 4, de klarar aldrig på så hög nivå. Sluta nu. Vad heter sundet som skiljer Turkiets europeiska del från den asiatiska? Alltså, på spåren är jag ju... Jag tänkte också det direkt. Men, jag, men är det det? Heter sundet det? Ja, men det är... Alltså... Ja. Jag kan inte komma på något annat. Nej, vi säger det. På spåret. Ja, det jag hade sagt också. Det måste det. Ja då. Skönt. På spåret. På spåret. Vi ska ditåt. Ja, vi ska mot gul. 5. Nej, det är långt. Nej, vi får först en svår där. Nej, vi får en riktigt svår jävla konstfråga. Jag kan flytta till det. Jag inte orkar själv. 5. Ja. Oj, det här är till och med en sån riktigt lång. Nu står jag fel så jag säger rätt. Här står det är bara Arthur Conan Doyle, men man vet att Sir Arthur Conan Doyle hade en god vän vid namn Josef Mengele, eller Bell, står han, som fick vara förebild för en av författarnas mest kända figurer, vilken? Alltså Arthur Conan Doyle hade en god vän vid namn Josef Bell som fick vara förebild för en av författarnas mest kända figurer, vilken? Conan Barbaren. Alltså, jag vill så gärna att det är rätt. Arthur Conan Doyle. Sir. Men det är Sherlock Holmes, va? Men är det... Watson? Kan det vara det? Ja, det kan ju inte vara något annat. Kan det vara Sherlock Holmes själv? Nej, det är för lätt på en, vad var det, ändå, 5. 5. Ska vi säga Watson? Det gör vi. Vi gör det. Jag hade också gissat Watson, måste jag säga. Mm. Tack världen. Tack världen, det är Sherlock Holmes. Nej, men sluta. Nej. Nej, men sluta. Åh, oh, det går så bra för oss, Christian. Jajaja. Det går mycket, mycket bra för oss. Bara säga det, vi måste ha lite... MFF kan bli mästare i kavaj här nu, när som helst. Ja. Kan man inte just när den här podden sänds? Nej, såklart inte. Men medan just när vi sitter här. Är det säkert på lördag, tror jag? Det kan bli säkert ikväll. Till och med det. Kan det, bli? Oh, det är så om tredje gången säkert... jag välter den här jäveln. Om Elfsborg gör sitt jobb, eller? Precis. Mm. Precis. AIK måste vinna helt enkelt. Ett kryss där är perfekt. Alltså för deras. Det deras är... del alltså. Vi kan undersöka. Du bara slå en 3 nu? Absolut. Vad har vi sagt? Om man välter ut plupp, då är de i mitten igen. Då är de i mitten igen, det kan jag säga direkt. Ja, men ja, fan. Men nu är det den 5. Nej, vi har ju den, vi ska dit. Ja, jättebra. 2. Tåja! Titta! Vi har hittat mitt jobb här. Nu är det för kvittering. Kom igen nu. Nu får vi skärpa oss här. Läs den lite så otydligt och lite... En 2 också. Trevande. Vem spelade... Vem spelade den manliga huvudpersonen i filmen Den enfaldige mördaren? Ja, alltså... Det, ja. Alltså, vi vet vilka som var med där. Där är ju... Stellan Skarsgård. Ja, det är Stellan och så är det ju Hasse naturligtvis. Men vilken... Manliga huvudrollen. Ja. Var det va? Ja, manliga huvudpersonen. Alltså om det är den enfaldiga, i alla fall titelrollen då, alltså den enfaldiga mördaren, ja, är ju Stellan. Ja, visst är det det. Och så Stellan har dessutom redan varit uppe i den som rätt flest filmer. Och det är alltså fler en lat författare här som har suttit, han har tagit Stellan på många. Ja, men alltså det är ju det, och enligt annars kommer jag ändå riva kortet. Så rätt svar är ju Stellan. Skarsgård, inte Sundahl. Båda i för sig. Och inte heller. Är trevliga. Och båda Stellan är rätt. Ja. Men vilken Stellan? Ställa dem in i fjällen. Ska jag bara berätta så här att nu är det reducerat. Nej, det är till och med kvitterat. Det är kvitterat.
Exakt, det är 4-4. Cornelius Mick tog nog upp de steppstegen du tog. Nej, därför köpte den. Nu tar vi dem vi skulle ta i början. Ja, börjar vi. Ja, men och så sen har du flyttat. Femma klarar vi på grön, det är rätt lätt. Men vi vill först ha en sexas bort. Ska du få. Hur många gram äkta guld måste en guldmedalj från OS innehålla? Ah, men för helvete. Svårt. Det är säkert lite, det är säkert så 2 gram eller något sånt skit. Men ska vi gå på de här vanliga karatbeteckningarna? Vad har du? 24 är det ju inte, för den är för hård för det. Men det skulle vara gram som är svaret. Gram också. Exakt. Hur många gram? Ja. Hur många, det är det jag menar. Och omför man karat till gram? Kan du detta? Det säger vi inte, för det kommer på en annan fråga sen. Hur? Hur många gram guld? Ja, men jag tror det är lite, du vet. Det är ja, men var det lite? Ja, 2. Nej, det är 2 gram guld. Det är ändå ganska många guldmedaljer de ska dela ut. Det blir dyrt som fan ju. 2 000. IOK liksom. Men jag vill säga, vad kostar vad sa du, 2 000? Ett gram? Du bara höll på nu. Vad kostar 1 gram guld? Ja, ingen aning. Mer än du tjänar. Det säger inte så mycket. Men om man jämför med kokainpriset, kan man göra det? Där är inne på ditt område. Då kan du... ditt och Fredrik Önnevalls område. Ja, det här är ju en riktigt svår fråga. Ja, ja, det är klart att det är sexa. Det får ni hålla med om. Det har ju ingenting med sport att göra. Men varför fick jag bara 2 gram som en sån? Ja, men, du tycker det är alldeles för lite? Eller? Ja, men, jag vet ju inte vad. Jag bara tänker att det är lite snålt av IOK. Ja, men de har många guldmedaljer att dela ut vart fjärde år. Dessutom både så och är de lika jävla giriga som FIFA och sånt, så är det inte säkert då, det är noll. Tänk dig allt ifrån fotbollslag med liksom 22 man till en jävla massa medaljer. 2 gram guld. 6 gram guld. Mm. Okay. Men det är... Men, rätt tänkt. Rätt tänkt. Ja, den var faktiskt men vad väger en sån medalj? 6 gram. Vad väger en medalj? Ja. Det väger inte 6 gram. Jo, det var rent men det är bara som du vet. Snusdjusa väger ju 24. Mm. Det är tänkt så många guldmedaljer. Det är 4. Ska börja häkta på folk snusdjusa istället när de vinner. Man vill ju ha en etta nu. Men vi kan ju också slå igen. Jag känner att ni har lite förbrukat den turen. Om vi går dit och så slår vi in en 5 istället på historien. Där. Ja. Ja. Men faktiskt, jag är ändå lite glad här. För ni är ju begåvade människor. Jag vill att ni ska visa det. Tack så mycket. Skönt att höra. Och så kommer en Kina-fråga. Mm. Så kommer det en Kina-fråga. Detta är Önnevalls mardröm. Jag lägger micken på bordet. Och det här kan bli jättebra. Man vet att de kan Dalby och Kina. För han kommer med oss så dåligt om han har fel nu. Ja. Och då kommer jag med oss så jävla bra. Jag kan bara förlora nu. Nu har du fallhöjd. Vem var kejsare i Kina när Marco Polo besökte landet första gången på 1200-talet? Men hyfsat aktuellt. Tystnad. Björn, ska inte du vara med? Du känner som du lämnar över lite till lagkamraten. Mm. Eller lämnar absolut över lite. Vad heter de? Ming? Ja, precis. Men det var ju... Chang? Men det är dynastierna liksom. Vad hette kejsaren? Men är de... Ja, men heter de inte det som dynastierna heter? Ja, de kan inte. Nej, det är inte givet. Nej. Det är så tråkigt. Jag bara säger, jag är nervös nu. Jag är nervös på vår bekostnad. Ja, jag förstår. Alltså, jag känner mig helt liksom... Du har inte kollat svaret? Nej. Det hade jag aldrig vågat. Qin. Usch, det lät bra. Och allt han säger på kinesiska låter jävligt liksom skarpt. Det lät riktigt bra. Nej, men det kanske... Ja. Jag tror ändå att han har mest ångest just nu. Ja, oh ja. Och det är det enda som gör att jag har lite hopp om livet. Att det finns någon i rummet som har mer ångest än mig just nu. Alltså. Ja, men det enda vad jag kan få ur mig där. Kejsa Qin. Ja, vi kör. Rätt svar är Kublai Khan. Fan vad störigt. Försökte inte du bara med ett sånt ord som skulle funka på mycket? Ja. Ett sånt lite vagt jo, ord. Absolut.
Ja, precis. Så kan det vara liksom att... Förlåt mina sina kollegor. Men det var femman. Ja. Men det var lite större. Men veterligen så har en Lundervall bott där rätt länge, va? Ja, men inte så tidigt. Inte på tolv. Det var lite senare. Du vet vad? Får man fråga en ofin fråga? Bara för att jag är nyfiken. Fråga. Hur gammal är herr Önnevall? Jag trodde det skulle vara mycket värre än så. Ja. 73, ja. Du är 73. 48 ja. Då, ja. Ja, ja. Mm. Och herr Björn? 87. Ja, ja, men ni har lite mer spridning. Ja, och själva? Vi är homogena med. 78-79 här. Mm. Så det är... Vad ska vi slå? Är det en etta vi behöver, va? Mm. Etta eller en sexa på brun, det är de. Mm. Vi börjar med den. Ja, men sluta nu. Etta på grön. Det är så vidrigt så jag vet inte vad jag ska börja. Sväng dig inte med sådana ord under just den här omgången, min bästa herre. Nu kan ni inte vara besvikna på tärningen. Just för detta slaget? Nej. Etta alltså. Nej. Alltså det... Ja, men nej. Cornelius gör på dans and dance. Okej, för någon som... Här är pluppchansen. Vilket djur som har 6000... Versus! Ja, 6000. kan tänka sig en huggorm till middag. Vilket djur som har 6000 taggar. Okej. Kan tänka sig en huggorm till middag. Alltså vi lugna. Här ska vi inte stressa. Jag har inte riktigt någon att fuckat upp liksom. Vilket djur som har 6000 taggar kan tänka sig en huggorm till middag? En igelkott? Är det någon sån... Glöm inte också att det är på ett. Ja. Men, måste väl vara igelkott? Vilka svenska djur har taggar? Ja, alltså uppemot 6000. Ja, ja. Pigsvin. Hur många pigsvin? Hur många pigsvin? Måste väl vara igelkott? Alltså just på ettan. Hade det varit annat så kan man resonera. Ja. Anna. Men alltså, tänkte jag själv. Alltså, skulle igelkott ett rovdjur? Till början med. De brukar man ställa ut lite mjölk till. Och varför sitter du? Alltså, säg att det här är den lättaste frågan. Du, liksom, det här finns ju. Här kan man svara fel. Känner jag nu helt plötsligt. Tack också. Taggoxe, ja. Men titta, vilka finns det? Vi har pigsvin, har vi. De 6000 taggar. Och det har de säkert. Okay. Men brukar man se ett pigsvin i Sverige? Nej, har jag aldrig gjort. Igelkotta, ja. Sen brukar de brukar få en liten skål med mjölk. Står det något om Sverige här, eller? Nej, det står ingenting om Sverige. Även huggorm känns i Sverige. Okej, ja, det står inget om Sverige. Men okej. Men ja, precis som du säger, igelkott, vill de ha en huggorm? Nej, alltså... 6000 taggar. Är vi helt? Det kan vi vara. Men vem äter huggorm? Va? Kan du bara berätta vad du skrattar för? Han tänker att det blir en bra podd. Verkligen. Jag ser lyssnarsiffrorna framför mig. Som bara sjunker och sjunker. Alltså, Christer, hjälp mig. Jag har någon lösning här för jag är så jävla nervös. Ja. Nej, men jag tror det skulle vara mycket lättare när de sa så. Men alltså, glöm inte att han bröt ihop innan han läste frågan. Alltså, så lätt han tyckte det var Fredrik. 6000. Kan du läsa den en gång till Fredrik? Snälla. Vilket djur som har 6000 taggar kan tänka sig en huggorm till middag? Kan tänka sig. Ja, det kan jag kan ju tänka mig det liksom, men det är någon annan. Men alltså har du sett en igelkott dra i sig djur då med 6000 taggar? Man vill ju se det. Måste det vara exakt 6000? Alltså, jag har sett en igelkott. Har de alltid exakt 6000 taggar? Kan ja, det annars blir det fel. Ja. Blir det fel djur? De har 5999 taggar, då är det inte. Skulle den aldrig äta huggorm? Nej, men det måste vara vårtsvin. Ja, men vårtsvin, alltså, tänker du? Bara lever vårtsvin. Vad sa jag? Pigsvin? Vad sa jag? Pigsvin sa du innan. Ja, just det. Ja, pigsvin sa jag. Vårtsvin kan det också. Ja, är det så lätt då att de kan tänka sig det till mera? Ja. Alltså den här ångesten, frågan är om jag upplevt det någon gång i vuxet liv. Men ska vi säga, okej, okay, då har vi alltså pigsvin eller... 10 minuter sedan. Då har vi pigsvin eller igelkott. Vad finns det mer för djur med taggar i Sverige? Vad är det för djur med taggar i det här landet?
Nej, jag är en stadskille, va? Ja, men för fan, säg ett djur med tagga. Tagga ner. Kom igen. Nej, vi får köra. Grejen är, jag kan inte se. Ja, men jag tror du på piksvin, alltså? Det är en etta. Ja. Men sen samtidigt kan du se framför dig en igelkott. Men sen samtidigt är det en etta, och då är alltså det då är många, alltså, lättare. Det är betydligt lättare än ett piksvin. Ja, det är det ju. Därför tror jag mer på det. Men sen samtidigt, bara föreställ dig, ponera i ditt huvud, ja, att en igelkott skulle dra i sig en huggorm. Men måste inte äta hela. Nej, han kan få, ja. Han bara tänkte, han äter bara för lite lever. Nej, han. Han är jävligt intresserad av huggormslever. Alltså, det stod ju inte det å andra sidan. Nej, men vilket, det är vad jag tror. Ja. Därför är det piksvin. Men det är inte, ja. Men är det igelkott? Alltså, är det någon? Vänta, hur är det med, de har inte taggar. Vilka, tänker du? Nej. Vildsvin har fan inga taggar väl? Nej. Alltså, det var ett förvånande mena med nej, det har de inte. Grov borst. Ja. Nej, men och det är samma med piksvinet. Är det då liksom taggar på finns det? Finns huggorm bara i Sverige eller? Alltså i Norden typ. Men det är alltså annars frågan på ettan, det är i Sverige och alltså de andra och andra länder tänker på. Nej, detta var, vi sa ju detta innan att natur är vår sämsta. Ja. Vi är ganska bra på sexorna på natur, men ettorna är, ja, ettorna är det. Så det står mellan piksvin. Jag säger, jag går och kissar. Du är on your fucking own. Okej, okej. Då har Cornelius gått och då säger jag igelkott. Rätt svar är piksvin. Nej! Igelkott. Ja! Ja! Men hur fan kan de äta? Har ni hört att de äter? Ja. Har ni det? Ja. Självklart har vi hört det. Det måste vara Jan Karlsson ute i... Men det där känns som en klassisk fun fact. Fan också. Åh, den fick de plupp på. Nu ligger vi under. Ja, men vi kommer. Vi kommer. Men ska du vara med här, Cornelius? Nej. Mm-hmm. Ja, det och det sista vi ska ha är alltså bryn. Är det det? Mm. Ja. Okej, 1, 2, 3, 4, 5. Men du måste vara med nu, Cornelius. Nej, för det är ditt ämne nu. Det är historia nu. 3, 4, 5, 6. Ja. Vem är den hittills enda amerikanska president som har varit enögd? Enögd president. Okej, vi har ju, vad är det, 46 att välja med? Nej, det är väl något sånt. Är inte, var inte Trump den 45? Skitsamma. Precis. Vi har 46 stycken att välja mellan. En enögd president. En enögd president? Man sätter ju inte den. Detta är ju ingen pluppchans. Nej, men ändå. Ska alltså, vi kämpa ändå? Men alltså... Menar att han har förlorat ett öga i ett slag eller strid? Har man någon sån bild av någon? Av någon han, vänta, har man någon sån bild av någon med en lapp över ögat? Jag tänkte att Franklin Disaster Roosevelt, han hade ju polio. Hade stora, han kan ha tappat ett öga när han ändå liksom ja, men du, vet alarm. Franklin Delano. Det kan vara svaret faktiskt. Alltså, men sen samtidigt, jag har sett så många bilder på honom. Han sitter i den runda glasögon. I så fall är det ett jävligt ja, snyggt korrigerat glasögon. Polio, glasögon är mycket som... Ja, det är mycket som inte stämmer. Sen gick det ganska bra för honom med anvarskriget så småningom. Eller är det någon sån... Men ska det vara tätt? Wilson, eller? Ja. Woodrow Wilson, han hade ögonen, mig veterligen. Ja. Men alltså, något som känns Taft. Bara för det är gött att säga. Det är gött att säga Taft. Men tänk om det är Disaster. Ja, men det var det man vetat det. Men jag tänker han blev... Men det är polion att den kom men liksom. Men alltså, ja, att han blev exakt... Var det på slutet eller var det från början av hans... Står det inte. Står inte.
Men jag tänker just att han, för han dog ju på posten. Han dog på posten och sen passade han på. Alltså på posten när han var postat brev. Ja. Han dog där på posten. Han dog för fyra. Därför tänker jag att det kan ha varit att han var där i slutet. Han var ju riktigt skröplig. Han var riktigt Hjaltakonferensen mådde han inte bra. Han hade filt på Hjaltakonferensen alltid. Därför tänker jag att det är han. Jag tänker att det är större chans än Taft. Men är det Taft? Då är det är inte plupp, jag skiter i vilket. Nej, då bjuder jag på, bjuder jag på en läskig kväll. Tack så mycket. Vi säger Franklin D. Roosevelt. Det är Roosevelt. Theodore Roosevelt. Nej. Nej. Är det sant? Theodore Roosevelt. Nej, det är Teddy. Nej. Ja, det är faktiskt... Alltså, så många bilder man har sett på den jäveln. Vi hann köra en high five där. Nej, det var elakt. Nej, det var bra. Men det kunde ni ha. Och tänk om det hade varit plupp, där man aldrig hämtat sig från. Ja, vi tar en underhållning där på en fyra då. Det känns som det var länge sedan vi spelade. Ja. Nu jävlar. Nu. Underhållning fyra. Vilken Dire Straits gitarrist spelade på Bob Dylans Slow Train Coming? Ja, men det var väl bara... Mark Knopfler. Jag kan ingen annan i Dire Straits. Jag kör. Mark Knopfler. Jag kan inte ha honom heller. Ingen annan heller. Men det finns ju nu fler, för han skriver så. Men rätt svar är Mark Knopfler. Wow, vad snyggt. Han okay. Var snyggt. Kunde du det? Nej, absolut inte. Oj, ung du är. Är mer hiphop på det, va? Ja, jag vet inte om någon som har hört en låt med Dire Straits. Alltså. Mm. Jag kan inte placera den i alla fall. 5, 6. Nej, inte en sån. Va? Knopfler. Där har vi den. Och som tvåa nu. Yes. Ska du slå? Pressen. Den var att dansa på tvåan. Vi tar natur på ettan, eller? Ja, det gör vi. Fast nu gjorde jag fel. Nu gjorde jag det där dumma. Som ja, gjort. Då blev det svårare sen när hon går tillbaka. Ja, exakt. Mm. Yes, vilket djur med 6000 taggar. Nej. Vilket djur är förfader... Det var ett, va? Ja. Vilket djur är förfader till alla våra hundraser? Borde vara vargen, va? På en etta. Alltså, ja. Väldigt konstigt. Borde vargen med. Det borde vara vargen. Det är rätt. Ja. Vargen är rätt. Okej. Okay. Så jag sätter en sån. Men. Ja, nu då, en trea. Igelkotten har vi också. Det är det. Glöm aldrig pixvinet. Så vi måste... En. Trea. Trea. Två är också bra. Vilket två? Det är en som vi ska slå igen, va? Jag vet att du är så divis att du inte ens vill flytta själv längre. Jag kan flytta där. Femma nu då. Femma. Nej. Uff, konst och kultur på sexa. Ja, det går ju inte. Nej, men vi kan inte heller bara springa bort. Vi ska ha de två liksom. Ja, vi får ta det. Vi får bita i den. Ja. Kan du klippa i det här? Ja, absolut. Det här klipps. Lösmark, läser du? Ja, konst och kultur sexa. De brukar jag gilla väldigt mycket. Edvard Grieg gissar vi på. Vilket yrke hade Edvard Grieg? Vilket yrke hade Daniel Defoes pappa? Jag menar så, var han också skådis? Var han... Jag vände på kortet för engelsk skull. Läste, sitter tillbaka, njuter, väntar på ett svar. Ja. För det var så givet. Ganska, det var så lätt. Alltså, otroligt lätt. Alltså, igelkottnivå lätt. Lättare. Var han Daniel Defoes. Det är mycket bra. Musiker. Men är det för uppenbart liksom? Konstnär. Ja, eller var det så typ skomakare eller något sånt där? Defoe är ändå hyfsat gammal, va? Eller så här. Vi pratar ändå en bit bak i tiden när hans pappa var yrkesverksam. Eller? Vad var det du gissade på? Nej, alltså jag bara försöker få liksom... det här är ju skitsvårt. Detta är ju säg ett yrke. Ja. Vi kan ta vilket som helst. Ja. Ska vi ta... Men då kan vi lika gärna ta något roligare. Skomakare är ju kul om han är. Ja. Vi testar det. Och Cornelius kommer få kruppen. Men han är alldeles för lugn. Men vi säger skomakare. Rätt svar är slaktare. Ah. Alltså, det är en kunskap när jag sitter. Man är inte inne på heller, kan jag säga. Bara... Men Daniel Defoe, alltså, ja, precis.
Ja, helt. Men Willem Dafoe är ju skådigt. Men vem är Daniel Dafoe också? Nej, Daniel Dafoe är författare. Författare, ja, just det. Precis. Just det, han som skrivit Robinson Crusoe. Ja, precis. Jävlar vad jag blandar ihop det. Ja. Nej, men det är Willem Dafoe, han är en cool skådespelare. Ja, men jag tänkte i mitt huvud, därför jag sa att det var skådigt också. Det är därför jag satt så tyst så länge. Det har inte jag gjort någon gång. Så tänkte jag att han, Daniel Dafoe var han som spelade Robinson Crusoe i filmen. Ah. Touché. Mm. Så här, dum i huvudet. En etta nu. En nej. Etta nu. Och herregud, då är det matchboll på en etta. Nu. Ja. Oh. Kublai Khan kommer att förfölja mig. Mm. Är det så? Och det var ändå skönt på något sätt. Men du, vet du vad? Sex är jobbig hur som men helst. Men jag är en vicka till sporten. Så får vi sen, så. Men inte något sånt som har gram. Nej, ja, jag är hemskt att slå igen för fan. Ja. Oh, förlåt mig. Nej, jag har inte lärt mig att spela riktigt nu. Tre. Alltså, och nu slår du en tvåa in i mål. Yes. Oh, nej. Fixa detta nu. Tvåa in i mål. Nej. Där kom ettejävlen. Ja, men det går väl dit på gul. Vi är det inte bättre med den? Det nej. Kan det ju vara. Men du sen får etta på brun. Du är så smart. Tack. Var den första dollarn ett mynt eller en sedel? Mynt. En sedel. Va? En sedel. Va fan, vad snabb du var. En sedel. Ja, men jag, alltså... Det är bara för att det finns ju dollarmynt. Och det var helt jag säkert. Tänkte också att det var en dollar. Ja. Jag hann inte ens tänka. Skitsamma. Ja. Det är bra. Förlåt. Men det är ett lag. Vi vinner som ett lag som vi gör sen. Och så förlorar vi en och en. Nu är det Björn. Nu vill vi ha en etta. Nu vill vi ha etta. Slå den. Fyra. Okej, det är okej. Det är okej. Vi går dit så slår vi tvåan. Nej, alltså det här är fan i mig en sexa på konst och kultur där borta igen liksom. Eller så går vi 1, 2, 3, 4, 5. Välkommen till vårt liv. Fast det är, ja. Historia och samhälle. Mm. Ja, men då tar vi den också. Konst och kultur. Ja. Vi får... Det gick ju inte så bra. Nej. Ska vi testa den då? Ja, vi gör det. Vi tar en gul. Gul sexa. Ja, gul sexa. Fan, det har blivit gammal så måste stå vid ljuset och läsa. Fan, vad hänt alltså. Yes. Vilket år ägde den sista avrättningen i Sverige rum? Vilket år? Ja, kanske Önnevall kan. Ja, men det borde man kunna. Det är ju hon skånska mord, skånska hon som Yngsjömordet. Bara för att göra det med lite det sämre. Jag vet både vem som var avrättaren och vem som avrättades. Men hjälp dem inte nu. Nej, det gör det inte. Kan bli att du hjälper dem på något sätt. När var detta till då? Nu, kolla, nu fick han en idé här. Den som avrättades då i Yngsjömordet, hon hette väl Anna Månsdotter eller något sånt där. Okay. Men när kan hon ha dött då? När är det tidigt 1900-tal eller är det liksom är vi på 1800-talet eller? Det måste vara 1800-talet. Mm. Alltså ja, det här, jag har inte koll på det alltså. Yngsjömordet. Sent 1800-tal. Ja. Mm. Det tror jag. 1897. Tidigare. Nej, men det är inte dumt. Ja, 1897. Ja, men vi säger det. Men tror du att det hade, om vi hade sagt rätt år, hade det liksom ringt till en klocka hos dig då och bara sagt, ja, det är det. Nej. Okej, okay. Annars hade vi bara kunnat rabbla alla år. 1893, säger vi. Ja. Jag var super med mig själv, så jag hade helt missat att det var ett år och inte ett namn du var ute efter. 1893. Jag vet inte, själva åtalet kan jag inte. Men han som sista som avrättade Sverige var Anders Ander med giljotin. Han blev avrättad av skarprättaren som också heter Anders. Som jobbade, han tjänade 300 riksdaler om året. Han hade 6 avrättningar i sitt liv. Var 5 med yxa, bland annat det var Anna Månsdotter. Så det var inte den sista? Det var Anders Ander var den sista som avrättades. Anders And? Och när var detta? När tid? Men jag var iväg och hämtade öl här. Mm. Vad var ert svar? Vi var ju inne på helt fel mord. Ja, men vad var det var inte det som var frågan. Alltså, har du redan sagt svaret? Ja, du har man sagt 1893. Ja, okej. Okay. Ja, 1910. Ja, ja då har du sagt kanske. Ja, nej, okay. Jag har inte sagt. Jag har inte tittat. Nej, nej. Ja, men, fan, det är svårt alltså. Det var en sex. Men alltså, jag tänkte, han hade det som gig i
ett stort sett hela sitt vuxna liv. Mm. Hade 6 avrättningar. Mm. Var det då 5 yxa in med guillotine. Och då fick han åka ner liksom, Dysta, Malmö. Han bodde i Stockholm. Men tänkte jag, åkte han med sin yxa då på tågen på den tiden? Alltså, hur transporterade han? Alltså, ett jävla speciellt yrke att vara skarprättare. Ja, man tänker att det kan vara... 300 riksdaler tjänade de åt. Det är ingen som bråkar om hans biljett. Eller något sånt. Han kom med sin hillebar där. Ja. Ska ni jag trodde han sa gig, som du sa precis. Ja. Jag har ett gig i Ystad. Jag åker ner med yxan. Så sjukt många gig nu för tiden. Fakturerar mycket. Du är det vi. Vem av oss har en etta? Alltså, det är så vidrigt. Det kan inte vara så. Nej, det är vidrigt om det blir en etta. Det, kan jag säga. Alltså, det är så ovärdigt. Så jassar vi där uppe på femorna. Ja. Ja. Nej, det är inte bra. Nu kommer undanflykt. Ja! Nej, men sluta. Nej, men sluta. Vad är detta? Får jag ta någon annan? Nej, är det igelkottsvärt? Vilket djur med 6000 taggar? Nej, men det här är frågan på riktigt. Men du, innan du läser, ni har ofta haft sådana frågor. Absolut när man säger inte. Absolut inte. Det har vi inte haft. Bara just det, ni har 4 pluppar och samtliga 4 pluppar är sådana. Låt mig läsa nu. Varsågod. Till vilket konstmuseum får du resa om du vill se Mona Lisa le? Mm. Ja. Då får du åka till Louvren. Ska vi säga det med rätt uttal? Louvren. I Amsterdam, va? Ja, det är så vidrigt. Omspel. Ja, tack för en var? Jättetrevlig match. Du kan stoppa den labben i fickan. Absolut. Men ska vi också göra så här att det stod 4-0 till er? Men du har en poäng där väl, Björn? Jag hittar tärningen nu. Vadå? Fast vi slog ju om vem som började. Ja. Vi får spela klart. Det var ju så här då det blev lika när jag spelade mål med chippen. Så det är det nu? Att vi har en chans till. Exakt. Så nu måste de alltså ta alla. Nu måste de ta 2. Ja, men det går ju. Kvittera har vi ju svårt att göra. Nej, men om vi liksom slår oss hit, svarar rätt på den, sen slår oss dit, svarar rätt på den, utan att svara fel. Vi kan köra loss här i en halvtimme. Okej. Vad skönt. Det här är så orättvist att det kryper kroppen. Eller hur? Vi har fortfarande en där. Ja, vi får slå igen. Vi lever. Trea, det är perfekt. Och så slår vi en 2 nu. Nu är frågan. Då får vi 5 in sen. Ja. Eller vill vi gambla nu och ta en röd eller en grön 3 och hoppas att vi kan få en 1 in? Ja, men då gör vi det då. Vi tar en grön. Mm. Vi tar en grön 3. Grön. Vi lever. 3. Vi lever. Yes. Vilket hav leker och dör ålarna? Det vet du. Sargasso. Ja, det är fint. Sargassohavet är rätt. Och vad betyder nu leker egentligen på fackspråk? Är det knullan? Usch, det får bli ett sånt pip där. Vi kan, det kommer bli många pip i denna podden kanske. Där, 2 historia. Okej. 2 på historia också. De har bara pluppat på 1. Nu har i och för sig, det är för hög nivå. De dubblar 100% i höjning på den här nivån. Vilken svensk var FNs generalsekreterare fram... Där är det någon som har ritat? Ja, det är en plupp. Ja. Det är någon som har satt... Det är någon som har annat. Ban Ki-moon, han är Ban inte svensk. Var det. Ja, precis. Nej, det hade varit lite vad jobbigt om vad kallas ofta Kuwaitkriget? Det vet jag. Vad det kallas? Inte vad det kallades, utan vad det kallas. Det var 2006. Är det Gulfkriget? Ja. Ja. Ja, det måste det vara. Det skulle vara Operation Desert Storm, men det var inte. God. Det är plupp. Plupp på den, nu lever du. Vi lever. Det vet jag inte. Tvåa, det är bra. Tvåa. Slå igen. Så slår vi en 3 nu och sen 2. Okej. Men nu fortsätter det så jävla. Vi tar en 1 då på geografi. Till vilket land reste 48 739 svenskar år 2000? Dubbelt så många som året innan, förmodligen för att landet fått reklam genom Robinson-programmet på TV. Vilket år sa du? 2000. Och var spelar de in Robinson då? De har ju spelat in det på Fiji till exempel. Jobbar inte du på SVT? Men det var ju, men de har ju spelat in det så... 2000, och det är inte typ så Thailand eller... Thailand eller vad heter de? Indonesien. Ja, Indonesien kan det vara. Och vad har vi med? Malaysia.
Mm. Det är någon av dem. Hur många reste? Ja, det, är det var alltså 48 739 48 svenska. Redan 2000. Ja, men det måste ju vara Thailand. Ja, Thailand. Ja. Vi säger Thailand. Ja, så det känns ju så. Malaysia. Nej. Malaysia. Oh, ja, men... Ja. Du ska inte ta över programledarrollen. Ja, det har hänt. Jag har gjort det här. Han brukar bli lite sur efterhand. Men jag har även gjort det i intro en gång. Jag tyckte det är för lång tid. Men det var bra att du kom på det där. Vi hade ju kunnat... Ja. Jassa in snubblarna. Det. Alltså det här var ju... Jag kan 5-6. Men det viktiga är att det viktiga är att det är 6 raka. Det är ju jätteviktigt, naturligtvis. Vad är mer viktigt idag? Igelkott är viktigt att ha koll på. Ja. 6000 taggar. Silkesmaskarna. Silkesmaskarna. Ja. Mullbär. Framförallt. Blad. Att ta koll på Kinas kejsare. Ja. Den ska man ta med sig. Den ska man ta med sig in i sömnen. In i döden. Men var Kublai Khan släkt med Genghis? Han var ju ja, men det var ju mongolerna där som tog över ett tag. Ett tag. De hade hyfsat bra på ett tag. Ja. Men alltså, det är svårt då. Vi hade ju också... Någon enstaka lätt plupp liksom. Vi fick så, många sen. Faktiskt 4. Ja, jag förstår för dig. Inte men... 4. Som jag minns. Det men sen var det men var inte igelkotten också en plupp? men den var ju inte glasklar. Men vi sa ju... Nej, det var inte så lätt menar du. Vi sa tidigt att natur är inte vårt starka. Nej, det blev smärtsamt uppenbart. Inte djur heller. Nej. Och tydligen inte heller Kina. För mig. Nej. Men jag tycker fortfarande att du jag var imponerad av Sara Lidman. Ja, mycket. Hatten av. Det var ju en bra start. Sen gick det ut för. Nej, det gjorde det väl inte alls. Det var jämnt. Ni mötte också ett väldigt bra lag. Alltså det här sitter man med hjärtat i halsgropen i 1,5 timme. Ja, det är inte värt det. Nej. Alltså, varför gör du dessa kodar? När kommer du dö i hjärtinfarkt, Björn? Det är det. Ja. Ja, det är... väldigt nära det är obehagligt prata om. Men du Björn, gör ni aldrig om det här? Alltså ni bara slänger ut det, spelar om, raderar podden nu, och sitter 1,5 timme till. Jag är otroligt nära på att göra det nu. Vi har fått spela in igen någon gång att avsnitt har försvunnit. Det har hänt 2 gånger. För visst var det problem med ljudet? Det var absolut. Någon i vinnarlaget skickade ju hela ljudkortet i marken så att det, vi vet inte hur mycket vi har hört. Det var någon i det här rummet men det var inte jag. Det var Christer Jonsson. Det var Christer. Det, ja. Ibland använder jag mitt alias. Det är när ett sånt händer. Det, är det var när ni låg under. Ja, det var det. Men vi tar till alla knep. Alla knep. Ja, jag tycker det är svagt. Ja. Men fan, det var trevligt ändå får jag säga. Men trevlig premiär för den här mikrofonen. Ja, den kändes det bra. Fick, alltså nervöst. Jag fick ändra taktik liksom. Men sen gick det bra. Sen blev det status quo igen. Du la ner den vid flera tillfällen. Det händer ofta. Ja. Men att du vågade, om du som jag, alltså jag tycker det är lite roligt, när jag var med här så sa Cornelius, jag har varit med 7 gånger, aldrig förlorat. Så först jag hör av dig då Björn är att du säger att första gången förlorade. Då, ja men det var det på sånt då, här. Exakt, och säger han att det räknas inte. Det räknas ju inte de här fuskarna. Ja och sen nu sa du innan att det blir lika en gång. Men det är ju så då räknas inte denna förlusten då heller? Nej, inte första gången tydligen. Nej. Jag går ut som en vinnare. Jag tänker att vi kör en gång till. Ja, absolut. Absolut kan vi göra det. Nej, men jättetrevligt. Så väljer du avsnitten där emellan sen. Och så korsklipper vi och så kommer det bli vinst. Ja. Eller så bara stannar vi på 4-0. Där. Stannar du klippningen där så är ja. Och så lägger man boll, så gör man lite sån här bara. Ja, ni vet ju hur det gick sen ju. Ja! Gul plupp! Fan vad bra! Du hade den! Just det. Yes! Den orangea, det var vår sista! Hör du ismaskinen nu på Nöjesteatern här som vi jobbar? Ja, vi sitter på Nöjesteatern idag ju. Dina gamla, eller dina hemtrakter. Ja. Så himla trevligt. Lite hemmaplan. Ja, hur kommer det sig att vi sitter här? Ja, det är han Cornelius som har styrt upp detta. Men ja.
Hey, vi har varit och repat idag. Mm. Så det var ju väldigt skönt. Så vi har ju hemmaplan. Vi har ju hemmaplan också. Hade vi varit i Kina hade du haft hemmaplan. Ja. Så det är ju liksom... Då hade jag ju fått 1 miljard kineser på mig för att jag inte kunde kejsa. Ja, just det. Tur att vi inte var där. Och Pekingoperan, då hade ni, ni hade blivit ett... Lär man sig mycket historia? Alltså, är de mycket historiekåta så att säga? Som vi har med svensk stormaktstid. De lär ju sig allt. Ja. Det är ju sjukt. Svensk alltså. Stormaktstid också. Nej. Fast man kan ju mer om Sverige än vi kan om Kina. Om man säger så. Hur länge bodde du där? I 3 år när jag jobbade och sen så 1 år pluggade. Så 4 totalt, lite utspritt då. Okej, för du kan kinesiska flytande vad jag förstått. Då kunde jag det. Nu är det väl ganska ringrostig. Okay. Alltså. Men jag tror att den skulle komma tillbaka. Du lärde dig genom att bo där? Det var inte att du... Nej, jag pluggade. Jag läste först så... Läste jag till journalist och fick harva runt på olika vikariat. I Kina? Nej, i Sverige. Ja. Shit, det är tufft alltså. Journalist i Kina. Alltså, vi vet ju att den svenska staten drar sig åt vänster, absolut. Men inte att de skickar våra journalister till Kina för att utbilda sig. Där går fan ta mig gränsen. Sen också, det är tufft att harva runt på vikariat utan att kunna språk. Ja, och därför jag fick sluta hela tiden. Och sen började jag plugga i Lund och sen så åkte jag till Kina och pluggade. Ja, just det. Ja. Ja. Men det hjälpte inte för Kublai Khan. Nej, det gjorde inte. Men det är väl kanske en del av kinesiska historien som de kanske ser upp under mattan och inte pratar jättemycket. Eller? Alltså när han väl... Nej, det skulle jag inte säga. Nej. För tar man då blev han ju, jag menar... Då blev han ju Kinas kejsare och då var han ju... Okej, okay. Ja. Så man tog lite cred för ja, han? Ja, absolut. Ja, okej, okay. Mm. Det är fult, men absolut. Men vi sitter på Nöjesteatern och du jobbar här just nu, Cornelius. Vad är på gång? Just nu repar vi en grej som vi ska göra på Malmö Live. Julformerna där. Så vi har suttit här och repat. Finns det biljetter och sånt? Eller det... Vi har varit så lyckliga. Så då, nu vet man att det är vissa företag som har dratt sig ur nu under corona. Ja, ja. Nya. Men annars har vi det sålt riktigt, riktigt bra. Så det är kul. Vi hade ju också lite... Det här skulle ju vi gjort för 2 år sedan innan ja, corona slog till. Då, liksom. Nej, vi skulle gjort det förra året. Vi började skriva det för 2 år sedan. Vi skulle gjort det förra året. Mm. Ja, precis. Mm. Förra året. Ja, 2 år är det inte det. Nej. Men så vi hade vissa företag som då fick skjuta upp biljetterna, vilket var lite bra nu. Men nu kommer nya problem med det här med vaccinpass och sånt. Såklart. Stora företag, men de har ju folk då som... Det är tydligen så att företag får inte fråga sina anställda om de är vaccinerade. Okay. För det är privat, de får inte fråga det. Liksom. Så då är det så om vi säger att de har bokat 300 platser liksom. Och kanske det nu kommer vara, eftersom det är vaccinpass, kanske 50 av dem kanske inte kommer komma in. Och då har de betalat 1 000 per man eller vad det är. Ja, det har betalat mer så. Ja, betalat mer. Ja, men alltså det är nog 50 000 spänn som så de ni får fråga dem. Vi måste fråga dem och vi måste dessutom sätta sånt där band på dem att med vaccinerade för att de kommer in. Nummer på armen. Ja, alltså verkligen. Vi slipper det. Alltså, måste vi göra. Jag har glömt berätta din arbetsbeskrivning att du även ska stå i dörren och kolla. Okej, men... Kristoffer Chris Jonsson, du jobbar med samma projekt just nu eller? Just nu, jag jobbar med lite olika projekt men bland annat med Cornelius precis. Men då är jag pianist i just detta fallet. Ja. Så vi gör det ihop. Var hittar man det annars? Annars hittar man mig på bakom olika pianon eller på komikscener. Ja, det är väl mest det. Mm. Bakom pianon så hittar du ett piano någonstans. Så titta, sitter någon där. Är det du, Christer? Ja, är det Christer? Jo, det är han, Christer. Ja. Och sen så släpper jag ju även egen musik. Släpper faktiskt en ny singel den 10 december. Right. Under då Christoffer Jonsson. Ja. JONZON, om jag får göra lite reklam. Dansbandstavning. Som jag inte har valt själv, utan jag är född. Det är så? Född i ett dansband. Jonssons. Men vad heter den låten? Pojken på trappan heter den låten. Pojken på trappan. Mm. Den låter så här. Där har ni den. Och den vill ni lyssna igen så finns den på Spotify och överallt där man hittar musik. Absolut. Fredrik, vad pysslar du med just nu?
Jag jobbar på ett program som heter Sverige. Ja. Som sänds ja, både SVT Play och i vanlig TV-TV på lördagarna. TV. Ja. Mm. Och här det kommer det. Det många som tittar på det. Och det ser ut så här. Ja. Ett bra program för övrigt. Roligt, roligt gammelt TV-program. Just. Ja, kul att höra. Ja. Så vill man höra mer av din sköna stämma så gör man det på SVT helt enkelt. Ja, men det gör man. Ja. Mm. Har vi massa härliga gäster. Jag hade Magda Gad nu senast. Oh. Ja. Hon är ju det jävligt cool alltså. Ja, det är hon verkligen. Mm. Coolt. Jag ska också passa på att säga att min andra podcast, Män i grupp, som ni säkert lyssnar på varje fredag, vi ska köra live den 21 januari på Babel. Och om det mot förmodan finns biljetter kvar så hittar ni dem på Babels hemsida. Kom gärna och kolla på det. Det kommer att bli väldigt trevligt. Det är jag helt säker på. Annars följer mig på Grizzly Musik på alla sociala medier. Och så hörs vi igen nästa vecka. Och är du Patreon till denna podden, stort, stort tack. Fortsätt gärna med det. Är du inte Patreon, varför inte bli det nu så att du får lyssna på avsnitt även nästa vecka? Jag är Patreon. Vecka. Du är Patreon. Och, det och jag tog också sex raka pluppar idag. Ja, var vi inte ett lag? Ja, jag tror inte du var kvar. Ja, det var... Förlåt mig, kära Christer. Vi hörs igen nästa vecka. Tja! Hej då! Hej då!